På fredagsmorgonen la ett av världens mest förnäma kryssningsfartyg, sexstjärniga Seabourn Cruise Lines flaggskepp Seabourn Quest, till i Helsingborgs sydhamn. Det 3 år gamla fartyget är nästan 200 meter långt och har plats för 450 passagerare i 225 hytter. 90% av dessa har balkong. Besättningen uppgår till 335 personer och det ser till att gästerna inte ska sakna någonting. Men så ligger också biljettpriserna i en klass för sig. Mellan 65 000 och 182 000 kronor har man fått betala per person för denna 19 dagars kryssning. Kryssningen utgår från Amsterdam och besöker bland annat Köpenhamn, Sankt Petersburg och Stockholm. Seabourn Quests Helsingborgs besök blev den här gången kort. Redan klockan 14 gick man mot Köpenhamn, men innan dess hann kommunfullmäktiges ordförande Karin Wredström att överlämna en plakett från Helsingborgs stad till hotellchefen ombord, staff-captain Alex Dimitrov.